En liten applåd tycker jag. Ja, då byter vi ämne. Nu blir det integration. Och kommun efter kommun går faktiskt ut nu och säger att de inte klarar att ta emot fler flyktingar. De oroar sig för både bostäder och arbetsmarknad. Och en av dem som har varit ute nu, det är Södertälje som tar emot 30-40 syriska flyktingar i veckan. Och jag vill säga välkommen upp, Boel Godner, kommunalråd i Södertälje. Tack, tack. Och integrationsminister Erik Ullenhag. Jag börjar med dig, Boel. Du har beskrivit situationen som extrem. På vilket sätt? Hur ser det ut i Södertälje? Vi kan börja med att under många årtionden har kommit människor från Mellanöstern till Södertälje. Nu senast en stor våg från Irak, ungefär 8000 på 8 år cirka. Och detta gör att när det nu är inbördeskrig i Syrien och Sverige, vilket jag tycker är helt rätt, beviljar uppehållstillstånd till flyktingarna från Syrien. Då riktas deras blickar mot Södertälje naturligtvis, för där finns det anhöriga. EBO-systemet kommer ner. Det får du förklara då för de som inte hänger med. EBO. Ja, det är, man får välja om man vill. Under asylprocessen får man välja var man vill bosätta sig. Om man kan ordna ett eget boende. Mm. Och det kan man ju i Södertälje, för man har ofta anhöriga där. Mm. Och du har pratat om trångboddheten. Om du ska ge en bild av det, vad kan det innebära? Det kan innebära, som den senaste familjen jag hörde idag, som har flyttat in hos en annan familj, en tvåa. De bor 19 personer. 19 personer? Och det är inte ovanligt, utan det händer. Och det kan vara större sällskap i större lägenheter också. Och att man sover i skift kan det vara. Det kan vara att man, om man äntligen lyckas få ett jobb, vilket är det svåraste av alltihop och det viktigaste, då kan man kanske inte sköta det, för att man har svårt att sova och det är liv i trappuppgången, för att även de andra lägenheterna är trångborda. Det kan vara en konsekvens, men den värsta av allt är att det är väldigt, väldigt svårt att få jobb. Mm. Erik Ullenhag, när du hör den här beskrivningen av Södertälje, jag antar att du har varit där själv, eller? Ja. Ja. Vad säger du då när du hör det här? Det finns ett antal kommuner, Södertälje är en sån kommun, Göteborg är en annan kommun som har tagit ett stort ansvar vad gäller flyktingmottagande under rätt lång tid. Från regeringens sida så har vi försökt se till att fler kommuner tar ett större ansvar. Och det gör att vi idag är i en situation då i princip alla kommuner har tecknat avtal med staten om att ta emot flyktingar. Mm. Det är ett fall framåt. Och då ser man ju då också den effekten på en sån kommun som Södertälje, som har tagit stort ansvar under senare år också, men som vad det gäller senare nyankomna faktiskt har fått färre. Det var ungefär 500 som kom till Södertälje förra året. Men det som nu, 22 personer som lever i en tvåa? Ja, men det som det nu händer, så att man hänger med vad som händer, det är att vi har en flyktingkatastrof i Syrien. Och vi har många assyrianer och människor som man är släkt eller har kontakt med som bor i Södertälje, och då väljer man att bosätta sig där. Det där tar vi på stort allvar. Vi försöker hitta vägar för att se till att den som bor i ett eget boende trångt har numera möjlighet att begära hjälp av Arbetsförmedlingen och få en bostad i en stad som tar emot asylsökande. Vi satsar nu i statsbudget som vi presenterade idag på åtgärder för fram bostäder också på andra håll. Och vi tydliggör också en arbetslinje, så är det så att du kan få jobb någon annanstans i Sverige eller kan pendla till ett jobb, så ska du som nyanländ invandrare, precis som när du har A-kassa, vara beredd att ta det. Så vi gör en hel del åtgärder. Mm. Det låter ju som, har du lösningar på de här problemen då? Nej, men det låter ju jättebra att fler kommuner tar sitt ansvar, även om jag inte upplever det när jag vänder mig till andra kommuner. Så det är inte precis att man reser sig upp och säger hej, vi hjälper till, vi tar emot. Utan jag tror att det blir ditt jobb att tala om det för fler kommuner. Ja, det verkar vara fler kommuner som är ute nu och säger tvärtom. Vi vill inte beskriva verkligheten. För Borlänge, Katrineholm, Alvesta, det finns kommuner runt om i Sverige som har gällt nyanlända under senare år, har tagit ett väldigt stort ansvar också. Så problematiken ligger inte bara i Södertälje. Men det är klart att fler kommuner behöver ta ett större ansvar. Det är därför vi har tryckt på, för att fler också har skrivit avtal. Men många av de kommuner protesterar ju också nu, ska vi säga. Idag Växjö, vi pratar med kommunalrådet där, säger vi klarar inte fler. Jag har ju lyssnat noggrann på kommunen. Jag träffar Boel nästa vecka. Jag har ett möte med det nästa veckan efter det för att höra just Södertäljes situation. Och det ser vi nu också vad vi gör i statsbudgeten. Att staten tar ett större ansvar. Den som är nyanländ... Beskriv det ansvaret då. Den som är nyanländ invandrare nu hamnar ju, när man kommer till Sverige, hos Arbetsförmedlingen för att tydligt jobbfokus och fokus på svenska språket. Nu har vi meddelat i budgeten att det är så att man efter ett par år fortfarande inte har jobb, så ska man fortsätta vara ett ansvar för Arbetsförmedlingen, så att du inte hamnar i ett långvarigt socialbidragsberoende. Din huvudsakliga försörjningskälla ska inte vara socialbidraget. Det kostar pengar för kommunerna och för den enskilde. Men om
om då de här familjerna har barn, till exempel, ska de då inte ha rätt till socialbidrag då? Du har rätt till, den huvudsakliga försörjningskällan ska inte vara socialbidrag, utan du får då en ersättning för att du deltar i jobb- och utvecklingsgarantin inom Arbetsförmedlingen, eller de första 2 åren i Sverige så får du ersättning för att du läser svenska för invandrare, för att du deltar i arbetsförmedlande insatser. Är det tryggande för er som kommun då att höra att de fortsätter ta det här ansvaret om man inte efter 2 år har fått jobb? Nej, det är det ju inte, utan... Det är fortfarande försörjningsstöd som gäller, alltså, när, även i eller socialbidrag. Mm. När det gäller etableringsstödet så även där finns det försörjningsstöd som kompletterar när det gäller barn och gamla och de övriga i familjen. Men jag vill säga att problemet är ju att människor inte får jobb. Regeringen, du har ju själv räknat ut att det tar 7 till 9 år i mediantid att få ett jobb som nyanländ i Sverige. Och det betyder att de här som lämnar etableringsreformen eller etableringsstödet efter 2 år nu 1 december så är det 80-85% som inte har kommit till egen försörjning. Och när det då är, som i Södertälje, upp till 1500 personer på ett år som kommer nyanlända, då förstår du själv att det här är många, många människor som behöver komplettering med försörjningsstöd och annan hjälp. Och problemet är inte att människor inte vill ha jobb eller inte vill söka sig till de kommunerna där det finns jobb, utan det finns inga jobb för dem att få. Det är jättesvårt. Vi ska ju, man diskuterar ibland hur integrationen lyckats i Sverige. Har den lyckats eller misslyckats? Mm. Både och, ska väl jag säga. Det finns jätteutmaningar i Hovsjö, i Ronna, stadsdelar i Södertälje, mm. i Bergsjön i Göteborg. Vi har många människor som inte har kommit in i det svenska samhället. Men vi ska akta oss för att beskriva en verklighet där det ingen får jobb. Vi är faktiskt i ett läge då vi aldrig har varit i en situation i Sverige då så många människor som har invandrat till vårt land gick till jobbet som idag. Vi minskar gapet mellan utrikesfödda och inrikesfödda. Var tredje läkare i Sverige är född i ett annat samtidigt land. Beskriver var fjärde tandläkare. Situationen i Södertälje. Nu blev det en beskrivning. Mm. Vi får väl se. Du har uppenbarligen siffror som jag inte har, som är ansvar för den här reformen, om vad som händer när de första går ut den. Jag har inte riktigt den typen av siffror på hur många som kommer i jobb eller inte. Vad vi gör från regeringens sida är att fokusera och göra ännu mer. Jobb, kunskap i svenska språket, satsningar på skolan, lyssnar på kommuner som uttrycker en oro. Det är viktigt. Nu tar vi ett större ansvar för de somaliska anhöriginvandrare som kommer, som får chansen att återförenas med sina familjer, vilket är medmänskligt viktigt. Ja, absolut, men det finns anhöriginvandrare från andra folkgrupper också. Jag tycker det är synd att regeringen sorterar upp i olika etniciteter på det sättet. För att det är men håll isär det här. Alltså, somaliska anhöriginvandrare som nu kom har varit i ett läge när man inte kunde få återförenas med sin familj. Då hade de kommuner som har tagit emot somaliska flyktingar hade inte fått någon ersättning för anhöriginvandrarna alls. Hade vi inte ändrat regelverk så hade det inte funnits en etableringsinsatser för de här som kom. Det hade inte funnits någon svenskundervisning. Så det handlar inte om att sortera upp efter etnicitet. Det handlar om att de somalier som nu kommer ska få samma stöd och hjälp som om man kom någon annanstans ifrån. Jag vet att du har sagt att du också temporärt skulle vilja att man just upphävde den här EBO-lagstiftningen för Södertälje. I praktiken, vad skulle det innebära? Ja, det skulle innebära att det inte kom så många till Södertälje och att barn inte skulle behöva bo så trångbott och inte kunna få den hjälp i skolan som vi inte kan erbjuda i Södertälje. Jag är jätteledsen att behöva säga det, men vi kan inte det. Södertälje är inte bästa stället för flyktingar nu. Vi är den största mottagaren bland alla kommuner, utom en liten kommun som heter Sorsele. Men samtidigt, vi pratar om ungefär 300, eller hur, syriska flyktingar som ni beräknar. Ja, som har kommit hittills och säkert fler som, som finns. Men är det eget ansvar då, om man inte bara tittar på regeringen? Och är det eget ansvar som kommun då? Mm. Att vara rustad inför det här? Hur ser du på det? Ja, så vi har ju enorm erfarenhet, kanske mer än någon annan kommun i hela Sverige, av hur det funkar när det kommer väldigt många på en gång naturligtvis. Mm. Men vi har inte pengarna. Och vi har inte jobben och vi har inte bostäderna, utan människor bor trångt. Och barnen får inte den hjälp. Vi skulle så gärna vilja lägga extra... Alltså många barn är ju traumatiserade när man kommer från inbördeskrig och hör skottlossning på nätterna. Vi kan inte hjälpa till med det. Och jag tycker att det nationella ansvaret är stort för den enskilda flyktingen. Att alla barn i Sverige får samma möjligheter i skolan. Det tror jag och hoppas att ni är överens om. Men... Ja, vad det gäller skolan så är det en jätteutmaning när det kommer som 12, 13, 14-åring och ska lära dig
och får godkänt betyg på 2 år och kanske kommer från en krigssituation. Det är ju en av de åtgärder vi nu pekar på i budgeten, att vi ska satsa extra på nyanlända invandrarelever så att man har möjlighet kanske läsa extra svenska när man är ny och få extra tid. Men vi de här extra satsningarna, när kan Södertälje liksom skörda frukten av det i så fall då? Ja, det kommer den statsbudget vi lägger idag, den gäller ju från och med nästa år. Vi har, jag har en möjlighet att samtala med Södertälje och förklara vad vi gör i budget. Men vi gör en större satsning på just jobb och kunskap i svenska. Men sen ska man reda ut det här med EBO. Mm. Är det en bra idé att säga att staten ska bestämma exakt vart människor ska bo eller inte? För det är ju det innebär. Mm. Eller om jag förstått vad Södertälje säger, så säger man att det ska vara bosättningsförbud just i Södertälje. Det tror jag är en ganska svår lösning, för vi har samma regler här i Sverige. Men vi har prövat det. Vi har prövat att staten pekade ut exakt vart folk skulle bo. Det fungerade inget bra. För det som då hände var att vi satte människor i bostäder där det inte fanns jobb. Det fanns i och för sig en bostad. Ur integrationssynpunkt var det faktiskt sämre. Och det tog bort det individuella ansvarstagandet från den som kom också. Vi har faktiskt fantastiska publikröster här, så jag tänkte att ni ska bara få pausa lite och lyssna här nu, så ska vi till. Jag börjar faktiskt med att säga välkommen till Migrationsverket, Mikael Ribbenby som är här. Hur ser ni på situationen? Som jag sa, vi har ändå, det är ju ändå kommun efter kommun som säger stopp och belägg. Vi har till exempel inte bostäder, de bor trångt. Ni ska placera de flyktingar som kommer. Hur många i veckan? Idag så har vi ungefär 1200 personer i veckan som söker asyl i Sverige. Och vi tar ett stort ansvar. Vi ger skydd åt många människor. Människor som behöver skydd. Vi ser varje dag vad som pågår i Syrien. Mm. Och vi tillsammans med kanske något enstaka annat europeiskt land tar det ansvaret som vi behöver ta just nu. Samtidigt så ser vi att vi har väldigt svårt för att få vidare de människor som får tillstånd. Och det är ju klart att Södertälje är ett specialfall, och jag har förståelse för den situationen. Mm. Men det finns många andra kommuner som säger nej idag. Och idag så har vi 4 000 personer som har fått tillstånd men som är kvar i det statliga mottagningssystemet. Och vi i staten, vi står för prövningen. Men det finns inget statligt territorium i Sverige. Nej. Utan allt territorium är kommunalt. Och någonstans måste de människor som vi har gett skydd ta vägen. Mm. Rola, välkommen hit. Rola Brentlin, du jobbar ju på en tankesmedja som sysslar med de här frågorna. Integration, migration. Mm. Jag vet att du tycker ändå att kommunen också måste ta sitt eget ansvar i det här. Ja, men självklart. Alltså Södertälje är ju en kommun som har misslyckats kapitalt med integrationen av utrikesfödda. Men det finns andra goda exempel. Alltså samma grupper lyckas olika väl i olika kommuner, vilket visar att det är ju den förda politiken som ger de här resultaten. Man har inget fokus på arbetsmarknaden. Solna är ett sånt bra exempel. Solna har en jättehög andel utrikesfödda. Man tar emot många flyktingar och ensamkommande flyktingbarn. Man har ett jättelågt utanförskap i form av arbetslös, och Södertälje har 800% så många hushåll i försörjningsstöd som Solna. Mm. Så att det finns goda exempel, och de har vi också sett förr. Mm. Mm. Och Solna har naturligtvis långt ifrån lika många som Södertälje, och har absolut, det går inte att jämföra med någon annan kommun, det antal som har kommit till Södertälje de senaste åren. Och jag tycker det är väldigt orättvist, för vi kämpar så hårt med integrationsfrågorna. Och trots att arbetsmarknadsfrågorna är regeringens, så lägger vi enorma resurser på det och väldigt stora arbetsinsatser. Och utan dem skulle förmodligen arbetslösheten vara ännu högre i Södertälje, och vi larmar nu. Och jag tycker det är också tråkigt att regeringen säger att det enda alternativet till EBO är att gå tillbaka som det var förr. Och då säger jag att en handlingskraftig regering måste väl kunna ändra ett system som uppenbarligen inte fungerar. Det håller inte att orimligt många flyktingar kommer till en och samma kommun eller några få kommuner i Sverige, utan det måste spridas över fler. Jag ska säga välkommen till Mohammed Abden Abdul som kom från Somalia för några år sedan. Var bosatte du dig någonstans när du kom hit? Jag kom till Sverige 4 år sedan och bodde först hamnade i Stockholm. Jag bodde 1 år i Stockholm, 1 år och 2 månader. Sen flyttade jag till Fagersta i Västmanland. Under den tiden som jag bodde i Stockholm så har jag märkt att i Stockholm var inget för mig. Varför inte det? Det var inget för dig? Alltså, det här, på ett sätt, när man pratar om integration, så att jag brukar säga det är nyckel, det är språket. Att man liksom lär när man kommer ett nytt land, spelar ingen roll om det är Sverige eller... så det här viktigast var att komma in i samhället, betyder att lära språket. Mm. Och jag trodde att jag först hamnade i Ringeby i Stockholm. Ringeby, och där, ja. Ja, och där jag såg att det var svårt att hitta vår kontakt. Sen bestämt att jag måste flytta någon liten stad eller kommunen. Så jag flyttade du menar att det var svårt att träffa svenska då? Eller du ville flytta?
Alltså flytta för att kunna få kontakten, för att kunna komma in i samhället. Så där har jag tror jag har tagit rätt beslut och sen flyttat till Fågelsta. Vad tror du då man häv den här EBO-lagstiftningen pratar om att man inte ska få bestämma var man själv hamnar när man kommer som flykting till Sverige? Är det bra tror du att man då placeras på... Nej, jag ser som den här typen av liksom, det här, att man kastar bollen varandra till regering och till kommunerna. Men jag ser däremot att man kunde få det mitt emellan. Jag skulle inte liksom säga att det här är en lösning och liksom stoppa det här. Att Nej. Man placerar nya länder. Det tycker jag inte är lösning. Men utan att det är också synd att vissa kommunerna överbelastas. Men jag skulle säga att mitt emellan, att man kollar på som individen, särskilt till exempel de nya länderna som kommer, kanske en familj där funkar för att flytta en liten stad på något sätt, så att man kollar och forskar och vad som kan fungera. Men i principen att man kommer med den typen av att stoppa eller placering, det tycker jag inte är en lösning. Nej, du tror inte på tvånget ändå, okej. Okay. Gun, tänkte säga välkommen till dig också. Gun Holmers, du jobbar med flyktingar i Göteborg, ska vi säga. Ja, i Angered. Ja, i Angered. Hur ser du på det här då, kommunernas beredskap för att liksom ta emot flyktingar? Ja, alltså som jag ser det och som vi på Caritas ser det, som lever i... Det är en frivilligorganisation som du jobbar för. Caritas är katolska kyrkans frivilligorganisation. Ja. Mm. Och vi lever i den här världen. Va? Vi går hem och sover med några kvarter därifrån. Och jag är jätteglad att Boel och Södertälje återigen ger röst. För de villkor, jag hörde ministern sa då Bergsjön, men ta det till Angered och vandra runt i Angered. För det är faktiskt så att Göteborg har 10 stadsdelar. Det är 3 som historiskt alltid har tagit emot upp till 90% av både då EBO och sedan när man får sitt uppehållstillstånd. Men om man vänder på, är det inte också viktigt om man kommer hit, om man till exempel kommer från Syrien just nu, man kanske har sett anhöriga bli dödade, och man har en chans att komma nära släktingar i Sverige, kan inte det vara lika viktigt? Alltså att man kanske struntar i hur många man bor i en lägenhet eller hur det går i skolan just då? Nej. Okay. Alltså jag menar, vi lever ju faktiskt i ett samhälle där man kan ta sig till sina släktingar. Jag förstår mycket väl, och det har jag lärt mig på de 18 åren i Hjällbo, att man har ett behov, som vi alla har, att umgås och träffa och prata med varandra. Men man blir ju fast. Alltså, nu har jag ingen statistik och detta programmet är inte tänkt för det heller. Nej. Men man, hur lätt som helst, gå in och titta på rörligheten. Hur ser du på kommunernas eget ansvar då? Om vi går tillbaka dit. Jo, men det är ett ansvar för kommunerna, men det är också ett ansvar för staten. Och det är en anledning till att vi har en väldigt mycket reformer vi presenterar just på integrationsområdet nu. På fokus på jobb, kunskap i svenska språket, titta över hur möter vi nyanlända i skolan, lyssna på kommuners oro. Vi gör nu en stimulansmedel för att andra kommuner ska ta emot och kunna få fram bostäder för att få en bättre spridning. Sen ska man, om man nu tar statistiken på ett område, de här områden som har det tuffast, så min analys av det är att huvudproblemet med de områdena, det är inte att det går dåligt för alla i Rinkeby, det är inte att det går dåligt för alla på Rosengård. Det går rätt bra för rätt många människor där, men den som lyckas väljer att flytta därifrån. Mm. Och det skapar en situation då barn kan växa upp i ett område där man nästan inte känner en enda vuxen som har ett jobb att gå till. Och där gör vi också en satsning för att just fokusera på skola, utsatta områden och jobb på de mest utsatta områdena för att försöka vända den utvecklingen. Du fick en tanke där nu, vad vill du säga? Ja, nej, men det är återigen det här perspektivet vi har. Vi liksom lyfter aldrig blicken ovanför ytan någonstans när vi debatterar i Sverige. Självklart ska man bo där man får ett arbete, man ska vara i egen försörjning. Det är utanförskapet som kostar, det är inte invandringen i sig. Men när man får höra de här historierna om hur hemskt de här människorna har det och att det är så synd om dem och vi kan inte ha det på det här sättet. Det jag vänder mig mot lite är att hur hade de det innan de kom hit? Mm. Alltså oavsett ett utanförskap i Rosengård eller i Göteborg är inte det värsta som kan hända dig. Det är en massgrav i Somalia. Man måste komma ihåg också det otroliga sociala hoppet de här människorna får när de kommer till Sverige. Sen måste vi fixa jobb, absolut. Mm. Och det finns mycket att förbättra. Men den här svartmålningen vänder jag mig lite mot. Ja, och det blir slutpunkten i den första duellen. Men vi fortsätter med integrationspolitiken. Jag vill säga tack till Boel. Du kan sitta ner och gärna ge dig in igen. För att vi ska fortsätta debattera integration, som sagt. Vi ska välkomna in då Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson. Och det får man väl ändå säga att det kanske är den politiska motståndare som står längst ifrån dig i de här frågorna. Ja, det är så. Det konstaterar vi. Välkommen hit, Jim Åkesson.
vi pratar om integration. Jag vet att du menar ju att svenskarna anpassar sig för mycket till invandrarna istället för tvärtom. Hur menar du då rent konkret? Jag vet inte om jag brukar påstå att svenskarna anpassar sig särskilt mycket, utan det är snarare det svenska samhället som tack vare den här väldigt omfattande invandringen. Men vilket är det svenska samhället då? Tack vare den här väldigt omfattande invandringen som vi haft, vi har det nu 1200 i veckan. Det är väldigt mycket människor, det är inte konstigt då? Att vi får integrationsproblem naturligtvis. Du ska få prata, men måste möta varandra. Du säger ja. Det är inte svenskarna, det är det svenska. Vilket är det svenska samhället menar du då? Vilka är det? Ja, alltså det svenska samhället, det är ju det svenska samhället. Jag vet inte om jag behöver definiera det på något sätt. Men om jag får fortsätta den här diskussionen istället. Ja, det ska du göra, men vi får inte missuppfatta varandra. För att, så som jag upplevt det, jag har sagt att svenskarna anpassar sig för mycket. Men vilka är då samma? Är det alltså, myndigheter, är det skolor? Det vi har diskuterat är ju då kontexten att vi har idag en väldigt stor muslimsk befolkning i Sverige. Och det svenska samhället tenderar att anpassa sig till vissa delar. Till exempel när det gäller skolmat och simundervisning och sådana saker. Men också när det gäller, vi har en väldigt aktuell debatt nu igen då, kopplat till yttrandefrihet och så. Där den västvärlden egentligen står då mot den här problematiken som finns inom islam kopplat till att man inte får avbilda Mohammed och så vidare. Den problematiken har vi sett i Sverige där då vår del av världen kapitulerar inför krav från den muslimska världen. Håller du med om att vi kapitulerar och att vi, det svenska samhället då anpassar sig för mycket? Nej. Alltså det är korta svaret. Alltså vi har ungefär 400 000 människor i Sverige. Ja, men vi har ungefär 400 000 människor i Sverige som kommer från länder med muslimsk bakgrund. Ungefär 100 000 har en muslimsk tro. Jag har ju debatterat några gånger med Jim Åkesson och sen så här, ja men vi anpassar oss. Till exempel så finns det ställen man inte äter fläskkött i förskolan. Ja, om nu muslimska barn inte vill äta fläskkött, vad är liksom poängen med att tvinga dem att äta fläskkött? Det är, vi förbjuder ju ingen annan. Utan det handlar ju om också om respekt för att vi har olika, vissa tror på Gud, andra tror inte på Gud. I den här väldigt viktiga kontexten kan vi hålla på och diskutera fläskkött om vi vill. Jag tycker faktiskt att det finns viktiga frågor att diskutera. Ja, du nämnde alldeles nyss fläskkött. Ja, jag fick en fråga, jag var tvungen att svara på den. Jag skulle hellre vilja lyfta blicken, därför att när Erik Ullenhag tillträdde som integrationsminister här för ungefär 2 år sedan så utlovade han den största integrationspolitiska reformen på 25 år. Den så kallade etableringsreformen, och han tog upp den inledningsvis här också, som handlar om att nu ska nyanlända hamna hos Arbetsförmedlingen istället för socialkontoren. Då har jag 2 väldigt konkreta frågor till Erik Ullenhag. Hur många av dem har fått ett jobb? Och vad är det för typ av jobb? Kan du ge mig 2 korta svar på de frågorna? Jag tror det är ganska enkelt att svara. Det vet ju både du och jag att du har 2 år i Sverige som du har extra etableringsinsatser. Lär dig svenska, får arbetsförmedlingsinsatser. Men jag ställer 2 konkreta frågor. Inte. De 2 åren har inte gått för någon. Du kan ju inte fråga hur gick det för reformen innan en enda människa gått igenom de här 2 åren. Fast ni har ändå beställt en utvärdering av reformen. Ja, därför att vi vet att när vi gör större förändringar så ska vi vara ödmjuka för att vi hela tiden behöver trimma dem. Det är därför vi gör satsningar i budgeten nu också. Vår grundpoäng i integrationspolitiken är att fokusera på jobb, kunskaper i svenska. Den avgörande skillnaden mellan dig och mig, det är ju hur du ser på en medmänsklig flyktingpolitik. Där skiljer vi oss åt. Nu var det inte det vi diskuterade vid etableringen. Den andra skillnaden handlar om integrationspolitiken. Där vill du göra det dyrare att anställa invandrare, du är emot i princip alla integrationsreformer, du bidrar till ett högre tonläge och mer av spänningar mellan invandrare, människor som har invandrat, människor som har fötts i Sverige. Allt detta riskerar att leda till det ni fick bestämma. Alltså jag är naturligtvis är motståndare till den typ av integrationspolitik som du förespråkar och som dina företrädare under 15-16 år har förespråkat. Skapar man fler jobb då, om fler invandrare ska in på arbetsmarknaden? Den största integrationspolitiska reformen på 25 år har enligt den utvärdering som Statskontoret gjorde här och presenterade i somras, lett till att ungefär 400 personer har fått jobb. Och av de jobben så är merparten subventionerade jobb. Men har någon av dem varit inne i 2 år? 400 personer, det är alltså 400 personer av 10 000 som är inne i det här systemet. Det är ett komplett fiasko. Om vi släpper siffrorna lite då och pratar visioner. Hur får vi fler invandrare i jobb då? Vad är ditt recept? Alltså receptet här, vi kan inte fortsätta som vi gör idag. Jag återupprepar det som jag menar är det allra viktigaste. Vi kan inte fortsätta ha den här ansvarslösa invandringspolitiken. Vi kan inte bevilja 10 000-tals uppehållstillstånd. Men om vi pratar om de som är i Sverige, för jag antar att de inte ska kastas ut. Ja, fast du kan inte särkoppla det. Om du hela tiden fyller på det här utanförskapet så spelar det ingen roll hur många reformer som Erik Ullenhag eller andra inom regeringen vidtar. Därför att det kommer inte att hjälpa. För du får hela tiden göra nya reformer eftersom det hela tiden kommer nya problem. Men bakom det vi absolut nu behöver, det är en kraftigt begränsad invandring. Okej, vi börjar där. Bakom de här siffrorna du pekar på finns det alltid människor. Det finns en trebarnsmamma som just nu sitter på ett vandrarhem i Köpingebro. Hon har kommit från en stad i Syrien. Vad har hon varit med om? Folk sköts till döds, berättar hon utanför hennes port. Det hon sen har varit med om är att man satt upp en lapp
på skolan när milisman tog över skolan. Och så skickar inte barnen hit, därför att då skjuter vi barnen. Och, när vi, och dessutom så tar vi deras skolväskor. När du står här och pratar lite svepande, då är det henne du vill kasta ut. Och ett sånt Sverige vill jag inte ha. Jag vill inte ha ett Sverige där vi inte har möjlighet att ge en fristad till människor. Det jag tycker Erik Ullenhag missar och övriga inom de andra sju partierna i det här landet, det är ju att det här är inget effektivt sätt att hjälpa flyktingar på. Man kan alltid lyfta det individuella perspektivet. Jag har respekt naturligtvis för de människoöden som Erik beskriver och som människor som jag träffar också beskriver personliga berättelser och liknande. Men jag är politiker och jag måste ju se till att föra den mest effektiva politiken. Om du nu menar allvar med att du vill hjälpa så många människor som möjligt, då kan du ju inte på fullast allvar hävda att det mest effektiva sättet är att föra den invandringspolitik som vi gör idag. Utan det vi behöver, det är ju att rikta om den svenska flyktingpolitiken till att hjälpa människor på plats i närområdet. Mm. Och det är då samtidigt man hjälper så många som möjligt. Hur hjälper de här? Vi går tillbaka, vi är konkreta nu. Hur hjälper den här trebarnsmamman? Det sitter plakat utifrån hennes barns skola nu. Ja. Om att de skjuts ihjäl för att de går dit. Vad ska Sverige göra när du har kastat ut henne? Hur ska vi se till att barnen inte blir ihjälskjutna? Kan du svara på den frågan? Väldigt konkret också. Vi har 40 miljoner flyktingar ungefär runt om i världen idag som antingen är på flykt inom sitt eget land eller i det omedelbara närområdet. Det är ju dem du måste rikta in hjälpen till. Sen som jag sa, du kan alltid lyfta det individuella perspektivet. Men för mig som lagstiftare så är det ju hur vi hjälper så många som möjligt, så effektivt som möjligt, som är kärnan, som är det enda som är viktigt. Och du med din politik, du hjälper inte så många som möjligt, utan du vill ha en gloria på ditt huvud genom att ha en så stor invandring som möjligt som du kan visa på. Nu tycker jag vi får tillbaka det till en annan sakfråga faktiskt. DN har ju i veckan skrivit om de ensamkommande flyktingbarnen och ungdomarna, och det är ju rätt dystra siffror. Det är hög arbetslöshet, svårighet att klara sin ekonomi, depressioner. Och du säger ju också i en intervju idag att vi har inte gjort vår hemläxa tillräckligt. Vad är det för hemläxa du inte har gjort? Det stora vi bör titta på, och det gör vi nu från regeringens sida, det är hur vi möter folk i skolan. Det vill säga att vi har låtsat lite grann som att den som är 10 eller 11 eller 12 år och börjar i svensk skola, kanske inte har gått till skola tidigare, kanske kommer från en krigssituation och kan inte svenska, att den personen ska klara att få godkända betyg på ett par, tre år på samma sätt som den som har fötts här. Där behöver vi göra betydligt mer, att jobba med mer av tid, mer av individanpassning. Jag tycker vi kan fundera på ifall vi behöver ett extra skolår här. Kan vi använda mer av svenska som vi nu satsar pengar på, eller kan vi använda modersmålet för att lära mer? Vi behöver fokusera mer på skolan. Det är centralt för de ensamkommande. Sen ska man säga, när man tittar på den gruppen, för att ge hela verkligheten, att Dagens Nyheter jämförde ju dem med alla som har fötts i Sverige och levt i Sverige. Det är en lite haltande jämförelse. Tänk dig in själv och komma till ett land. Du har förlorat dina föräldrar. De kanske har blivit skjutna. Det här är personer som är föräldralösa när de kommer till vårt land och inte har den. Då är det väl ännu viktigare kanske att man klarar att fånga upp dem bättre än vad man har gjort. Varje barn vi inte klarar med är ett misslyckande. Men samtidigt när man drog lite grann på att det är färre som har läst på högskolan av de här när de är 24 år gamla. Mm. Jag kom det som barn som 15-16-åring, så förstår jag det när jag ska lära svenska och gå hem skolan. Det som är spännande. Men det är ett problem som drabbar deras verklighet sen. Det är problem som drabbar deras verklighet. Vi behöver jobba mer med civila samhället, vi behöver satsa mer på skolan. Men vi måste också ha respekt för att det kan vara en ganska komplex situation de här barnen kommer med. Och vi kommer kanske inte på ett eller två år ge dem en start i Sverige som att de har precis samma förutsättningar som den som lever. Alltså, nu är vi återigen inne på det här att diskutera lappa och laga, diskutera olika åtgärder och så vidare. Jag vet att jag har ställt frågan till dig tidigare, Erik. Om du kan nämna en enda integrationsåtgärd som har genomförts under alla de här åren som vi har haft en integrationspolitik i Sverige, som har gett önskvärd effekt. Kan du nämna ett enda sånt exempel? Jag vet att du brukar då nämna sånt som ni tänker göra i framtiden. Men nämn ett enda exempel på integrationsåtgärder som faktiskt har fått avsedd effekt. Kan nämna ett antal. Vi har utbildning för tandläkare, läkare, sjuksköterskor i Göteborg som har sin bas i ett annat land. Av sin utbildning därifrån. Man lär sig svenska, man får praktik, man får jobb. Det fungerar. De satsningar vi lär svenska, de fungerar. De satsningar man gör på Rinkeby Akademin för att satsa på duktiga unga elever som är 12, 13, 14 år gamla och räkna matematik på gymnasienivå, de fungerar. De kommuner, en del av mina partikamrater styr, och även andra partikamrater som ger
sommarjobb till unga människor som lever i utanförskapsområden. Det fungerar för man får in en basfot på arbetsmarknaden. Fast det ger väldigt liten effekt. Den största integrationspolitiska reformen på 25 år däremot, den har blivit ett praktiskt. Vi har ju publik faktiskt även nu, så jag skulle faktiskt vilja ta in vår kloka publik. Rola, för att en sak som kommer upp i debatten ibland ändå handlar om att vi måste faktiskt se över arbetsmarknaden. Det är ju det här med låglönejobb. Mm. Att det skulle vara liksom en väg in. Mm. Vad tänker du om det? Jo, men det är ju väldigt tydligt här. Vi har ett gäng här som ganska tydligt skiter i integration och skiter i arbetsmarknaden. De är inte intresserade att fokusera på reformer som leder att människor, svenskar som utrikesfödda, får jobb. Det är inte deras intresse. De vill stoppa invandringen till Sverige. Och det kan man tycka. Men vi har också ett gäng som i och för sig vill driva en human flyktingpolitik och vill öppna gränserna. Men samtidigt upprätthåller man ett system där människor inte kommer in på arbetsmarknaden. Alltså, situationen för unga är ju precis samma som det är för invandrare. Inte hör jag Jimmy Åkesson säga att vi ska sluta föda barn för att unga inte kommer in på arbetsmarknaden. Det är precis samma strukturer som håller dem ute. Vi måste omformera arbetsmarknaden, göra den mer flexibel, avskaffa turordningsreglerna. Det är så inte att du är många oroliga för det där? Alltså ja, men varför är det mer okej att sitta hemma med ett lågt bidrag än att gå till jobbet på ett någorlunda lägre lön än de svenska kollektivavtalen? Alltså det är där man inte förstår. Så nu är vi i den situationen som bland annat vi har varnat för. Nämligen man pratar ofta om det här, vi ska sänka trösklarna. Det handlar ju om precis det du säger. Avskaffa arbetsrätten så blir allting bra. Och det kan man ju tycka om man vill, men det är liksom inte den svenska modellen om man säger okay. Så. Vad heter du? Jasmin, för att ge ett exempel på det Erik pratade om här. Vi har en tandläkare som läser svenska. Och han läser nu SAS och det har bara gått ett år sedan han kom hit. Och han ska ta den här utbildningen för tandläkare, en kompletterande utbildning på ett år. Fastän han har jobbat och är väl en väldigt duktig tandläkare så finns den möjligheten för han här att ta en kompletterande utbildning och få tandläkarlegitimation och börja jobba som tandläkare. Mm. Så liksom ni har ju hittat lösningen och här har ni resultatet. Liksom, det jag vill fråga dig Jimmy, liksom, den här trebarnsmamman Erik pratar om, hur ska vi hjälpa henne i Syrien? Alltså jag vill bara svara på den frågan. Hur ska vi hjälpa? Alltså, vi ska hjälpa så många flyktingar som möjligt, så effektivt som möjligt. Genom att vi ger FN de resurser och de möjligheter man behöver för att upprätta säkerhet. Men ska vi ge dem mat eller vad ska vi göra? Då hjälper vi så många som möjligt. Sen är det tyvärr så att alla de som kommer som asylsökande eller anhöriginvandrare och så, det är jättebra om det kommer några stycken som har kompetens och kan jobba som tandläkare eller läkare. Men tyvärr, de flesta jobbar ju inte. Åtminstone inte under de första åren, utan snarare så ligger man samhället i last. Gun, du ville säga något, du ville komma in. Ja, jag ville säga något väldigt under en lång stund nu. Mm. För att jag blev lite så här upprörd över din, att vi på något sätt skulle svartmåla. Det finns ingen som svartmålar utav de kretsen där jag arbetar. Men vi ser en verklighet. Och den verkligheten rör inte akademiker som du pratar om, Erik. Konkret är ju att man har levt kanske i 15-20 år i Angered utan att ha mer än 500 svenska ord. Mm. Och tala om då, jättepositivt att tala om tandläkare och allt det där. Men det är en liten minoritet. Den stora svårigheten är de stora grupperna som kommer till vårt land som har 2, 3, 4-årig folkskola. Mm. Vad är det för resurser och vilka metoder ska man använda? Ja, jag tror Rola vill bara svara först. Sen ska du svara. Majoriteten av alla utrikesfödda går till arbetet varje dag. Vi har 70 000 företag i Sverige som drivs av utrikesfödda. Tillsammans anställer de 250 000. Det finns ett klart lönsamhetsargument här också. Och det finns många positiva sidor med invandringen. Men vi har ett system som håller många, bland annat de med låg utbildning, utanför arbetsmarknaden. Och där finns lösningen. Jag tackar er så mycket för att nu är tiden slut och det är eftersnack, så gå till datorn så fortsätter debatterna. Vi ses nästa torsdag. Hej då. Tack.